Välkommen till Götlaberg. Tack mannen. Streta på. Skål. Skål. Fan vad fula de är. Välkomna. Tack. Skål. Välkomna till Götlaberg. Fan vad torra alla människor är egentligen. Här sitter jag i spören och skålar och tyglar av en påsk och allting. De är så jävla torra. Välkomna till ett regnigt Götlaberg. Härligt. Det är fint. Detsamma. Tack. Sabaton. Jajamän. Det är bra. En del är så fulla så de fattar ju inte ens vad fan de heter. Jag heter Bellman i alla fall. För detta från Brankan. Farligas landskörden. Undrar vad polisen där borta, vad han tycker egentligen om hårdrock. Jaha. Skål! Välkommen till Götlaberg. Lite regnigt Götlaberg, men skål ändå. Ja, det är bra att du älskar. Skål! Välkomna! Ja, alla ska älska. Jocke hittar den starkaste ölen som finns. Bäst betalt öl. 12,1. Det är stark. Jag kan man säga. Alltså en stark. Stark öl. Ja, en dubbel. Vad vet du det här? Jag väntar på folk. Jag skulle döpa till horse kick, ja. Men... Horse kick är bra. Skål! Han skulle döpa till horse kick. Skål och välkomna till ett regnigt Götlaberg. Satan vad det börjar regna. Skål! Välkomna till ett regnigt Götlaberg. Ja, det är han också. Jag känner inte han. Nej, inte jag. Nej, det är bra. Jag ska lära känna honom. Ja, lära känna honom. Som är fan. Skål för det regnigt Götlaberg. Det regnar fan i Götlaberg. Det regnar fan i Götlaberg alltså. Det gör det, nu regnar det riktigt mycket i Götlaberg. Och sen så får man damm till så. Det är från Max-kabinettet. Nu kommer polisen också. Välkommen till Trängligt Götlaberg. Tack! Aha. Nu regnar det. Välkommen till ett regnigt Götlaberg. Han var ju sur som en riktig jävla kadaverfitta. Skål och välkommen till ett regnigt Götlaberg. Eller gött? Skål! Skål och välkommen till ett regnligt Götlaberg. Glenn Hysén. Här kommer en helikopter också. Vad det händer grejer här. Fan vad det händer grejer där. Jag säger att om september, the night love is dead, but the party's in my head. Ja, fy fan. Ja, nu börjar det bli otrevligt här, som är fan. Det blir riktigt jävla blött alltså.
det börjar bli riktigt jävla blött nu alltså. Det börjar bli riktigt jävla blött nu. Jag ska lösa det här. Så nästan avbryta filmnatiseringen här nu innan jag får fukt på linsen så att säga. Men oren alls från ett jävligt blött Götlaberg. Sitter här och väntar på Sid. Hon ska få sin telefon. Jag gör allt för att en tjej ska få sin telefon då. Oren alls från Bellman i ett blött och härjat karkt Götlaberg. Hej!